Nej, men jag är jätteorolig för hur det här ska sluta. Vad fan? Ja, men det här kommer gå jättebra det, gumman. Va? Det kommer bli lugnt. Men jag ska träffa Robert, det var jättelänge sedan. Jag tror det nästan ett år sedan. Du ska träffa Robert, du vet ju hur ni två är tillsammans. Ja, det blir inte som förr, gumman. Det blir lugnt nu. Jag känner mig väldigt mogen och jag har vuxit på mig. Det som hände, det var när vi var unga, gumman. Vi kanske tar någon öl, så. Pratar gamla minnen, surrar. Det blir lugnt. Men jag tycker ändå jag vill kunna söva hos Robert. Nej, vi ska inte bo hemma hos Robert. Tack gode gud för att vi bokar hotell. Vadå då? Ja, men då tar det ju aldrig slut. Ska jag gå och lägga mig och så ska du sitta uppe med Robert hela natten? Ja, men... Nej, du. Ja, men det är väl sällan vi bor på hotell då. Det blir nog bra det. Men det ska bli intressant att träffa hans nya kärring. Ja, jo, jag hoppas att hon är. Ja, men lugn och trevlig. Kan ju vara en riktig jävla fest. Nej, men... Trevlig kvinna där. Gumman, se mig djupt i ögonen. Den här resan kommer bli lugn. Nu ska vara trevligt. Ja. Men gud, vad gör du? Vad gör du? Vad trycker du för? Ja, vi ska väl åka till rummet. Ja, men vi kan väl för fan inte ta en hisse. Vi måste väl ta trapporna. Men Ingvar, det är på 12:e våningen. Jag tänker inte gå i 12:e trappan. 12:e våningen? Ja. Men ta trapporna du då. De är där borta. 12:e våningen? Ja. Ja, hur fungerar det här då? Men kom in och så löser det sig. Är du rädd? Nej, aldrig. Vad fan ska jag vara rädd för? Det är bara en hiss. Ja, men precis. Ta trappen eller kom Ja, jag är på väg in. Nu är jag inne. Nej, men... Men behöver inte stå hela vägen in? Nej, men det lär väl stänga dörren. Vad fan var det där? Shh. Nej! Men gå in. Sluta! Ja, men vad fan, du stängs idag! Ja, men lugn. Va? Vart är vi på väg nu då? Men det kommer gå bra, nu tar det lite lugnt. Vi är snart framme. Vad kommer det för någonting? Men lugna dig nu, sluta. Kraschar vi nu? Kraschar vi nu? Kommer vi krascha? Nu kommer vi krascha. Jag vill inget mer. Så. Nu var vi framme. Vad ska det? Men kom då. Ja. Men det gungar. Men... Det gungar, säger jag. Ja, men kan du snälla flytta? Men vad fan kan du... Jag vill bestänga dörren. Fan, ska hotellet vara så jävla hög idag för? Vad tog alla markplans hotellvägen då? Nej, det ska byggas på höjden. Hitta. Fan. Det blir väl bra. Känner du svajer? Nej, det är för mig går bra. Ja, då... Ja. Men det blir väl bra, hörru? Ja, fint. Ja. Du då, är det okej? Ja, okej. Okay. Blev du rädd i hissen? Ja, nej. Nej, inte jag heller. Fan, inte var någon resa. Det var länge som man var ute på. Men du, förlåt, men måste du ha den där mössan på dig? Va? Men du kan väl ta av den sen när vi åker dit? Men det är väl inget fel på den här mössan? Men den sitter ju inte ens på huvudet knappt. Hur kan du vara varm med den där? Men jag blir kokhet på gässan. Öronen då? Ja, det har jag ingen aning om. Jag har ingen känsla i dem. Ja. Ja, men vad fan, här fick jag av morsan. Ja, precis. Det är väl en tjejmössa? Nej, det är en dam till och med. Nej, det är en sån där norrländsk. Björn Rob. Men så heter det väl inte? Nej, vad heter du då? Björn Rob! Gud, kom och kolla på utsikten. Oh, är det högt? Ja, jäklar vad högt, men fint. Det är ju viktigt. Ja, jag kan kolla på det där sen. Ja. Men du, vilken tid skulle vi vara hos Robert nu då? Ja, 5 tror jag. Men sa du inte 4 igår? Jo, men sen fick jag nog sms att han skulle på, ja. Jag vet, han skulle till kyrkan och göra någonting med nya kärringen. Okej, ja.
Så fem skulle de ha maten klar, gumman. Så du behöver ju inte tänka på någon mat alltså. Ja, jo, precis. Nu är det din dag, fast det är jag som... Ja, det är min polare, va? Men du, vet du vad? Nu kan vi faktiskt hinna gå ner på stan. Jag vill shoppa lite, så vi måste nog äta någonting litet, kanske. Fan, det finns ju en minibär! Ja, fast nu skulle ju du köra till Robert. Vi pratade ju om det i bilen. Va? Ja, men vi pratade ju om det nyss i bilen. Du ska köra till Robert. Vad har jag aldrig sagt? Du kan väl ta en öl när du kommer fram. Du behöver väl inte börja nu? Ja, jo. Det lär väl bli någon öl till maten och så. Lugn middag. Du ser annorlunda ut, Robert. Ja, man städar upp sig lite. Ja. Ja, det ser stel ut. Ja, så strikt på ett positivt sätt. Ja. Det blir så sen jag och Karin träffas. Ja, jag har ju börjat på kyrkogården som vaktmästare. Så då träffas jag och Karin där. Hon är ju jobbar som diakon där nere. Så att då. Diakon? Ja, på kyrkan alltså. Det var som faderullan. Ja. Ja, Robert ska ju laga mat idag. Va? Ska du laga mat? Ja, Karin tycker att vi har någonting att fira idag. Jaha, ja men vilken tur vi kom då. Va? Ja, men det är klart vi ska fira vad det nu än är. Ja, man firar ju ett år idag. Va? Ja, han var nykter ett år. Nej. Oj, har du inte sagt det? Mm. Fan, jag tror inte det är sant, Robert. Va? Det kan inte vara möjligt. Ja, men när du berättade inne där att du har varit nykter ett helt år. Jag såg hela vårt festaliv gå i revy. Fan, det kan inte vara möjligt. Helt nykter. Ja, jag tror det. Inte en droppe. Jag har inte druckit någonting. Ingenting på ett år. Inte ens en liten Men alltså inom kyrkan då får man ju inte dricka. Jag tror att Karin har nämnt det någon gång. Alltså det är stenhögt. Du skulle väl researcha lite bättre. Jag tror jag trivs väldigt bra med det här livet nu. Ibland så kan kärleken stå i vägen för det roliga. Va? Ja. Diakon? Hur fan tänkte du? Du visste att jag skulle komma hit. Men alltså det är ganska skönt att vara nykter också. Jag ska vara här hela helgen. Ska vara helt torrlagt eller vadå? Det känns ju liksom inte lika tungt längre ibland. Då gör vi så här, Robban. Nu tar du rygg på mig. Hörru? Ja. Då var det här. Passa. Ja, men jättekul att vara här. Ja, men detsamma. Ja, det är jättekul. Ja, verkligen. Men du, jag måste bara säga, det måste vara så skönt att Robert är nykter. Ja, han gör det bra. Alltså, ja. Gud. Verkligen. Ingmar inte. Drick han eller? Han dricker, ja. Ja. Ja, alltså. Inte jämnt, men ja. Nej. Han är inte nykter heller. Nej, okej. Nej. Du då? Nej, jag är inte nykter i så, men jag får ofta köra. Jaha. Så att jag är i stort sett nykter igen. Ja, det har blivit så. Ja. Gumman. Va? Maten. Det gick lite snett. Det råkade ha diskmedel i. I pannbiff? Ja, jävla olyckshändelse alltså. Skvimpa i lite grann. Robert. Stod ganska nära varann salt då. Nej då, salt då. Ja, men vad gör vi då?
Men ska jag fixa någonting? Jag tänkte, jag har ringt ner på pizzerian på byn. Gå och fixa nu! Pizzerian, annars... Ingman, jag vet inte jag. Det blir lugnt. Ja, då lovar du att du kommer tillbaka. Annars kör du kortan. Gör ni bara, du vet vad jag menar. Pizza är väl liksom fira om någonting. Fort ska det gå, tillbaka. Men jag kör. Alltså jag har redan ringt och boka en familjepizza vi kan dela på. Ja, ja nu... 10 minuter. 10 minuter, Ingmar. Mm, gå nu då. Ja, inte vet jag. Vad ska du ha då? Nej, jag delar väl med Karin. Hon gillar ju räkor. Men tjena, Robban! Vad fan gör du här då? Vi har beställt pizza. Ja, men det kom på att ta en jävla tid. Bartender, tre öl! Ja, men... Precis, bra! Tre öl ska vi ha! Ja, eller hur? Tre öl! Ja, men vad fan... Tre, precis! Ja, vad fan, du ska väl ha en då? Ja, men vad fan, Robban, en öl kan du ta! Ja, vad fan, jag tar det. Nej, men vad fan, det ordnas här. Kom igen nu, Robban! Robban! Skit i Gud! Skit i Gud, Robban! Rösta! Rösta är det bästa! Skit i Gud nu för fan! Ja, alltså... Börja... Alltså, länge sedan de får nu. Ja, men du kan inte du ringa Robert och kolla? Ja, jo. Okej. Okay. Mobilsvar. Men... Kan inte du ringa Ingmar då? Nej, han har alltid sin telefon kvar. Den ligger där inne. Fan, visst att det ska bli så här. Gasa, gasa! Ja. Men vad fan! Gasa, gasa, gasa!